Tjenare! Idag är det catch and cook som gäller. Jag hade ett kanonpass efter sik för en vecka sedan och tog rätt på en del och rensa, fixa, dona. Och nu är det dags att röka lite sik. Jag kör en AB-rök, en liten portabel. Så häng med, ska ni få se hur jag gör. Ja, så här gör du då. Först måste du givetvis fånga fisken. Sen ska den rensas. Jag börjar med att ta ur den och se till att få bort allt blod och annat jox. Sen fjällar jag och sköljer. På lite större fiskar brukar jag också ta bort både huvudet och stjärtfenan. Främst för att fisken ska få bättre plats i röken. Ja, men hur gör man då? Ja, alla grejer du behöver, det ser du här i videon. Men jag har också listat prylar och lite annat matnyttigt i beskrivningen. Det viktigaste för att få en bra rökt fisk i en röklåda är temperaturen. Om du kör efter instruktionsboken för rökning i en röklåda, ja då blir temperaturen på tok för hög och tillagningen går så fort att fisken blir mer ångkokt med röksmak än riktigt rökt. Men jag har några knep för att få den rätta temperaturen för ett perfekt rökresultat. Du kan salta fisken precis innan du röker, men har du möjlighet att salta den kvällen innan och låta den ligga i kylskåp över natten så får du ett ännu bättre resultat. Jag använder oftast grovsalt, men man kan också ha vanlig salt, spelar ingen roll. Skölj sen av fisken innan du lägger den i röken så undviker du det värsta kladdet. Lägg sen 2 fiskar skavfötters på gallret. Jag kör sik idag, men även abborre, harr och öring blir kanonbra. Det går fint med fler sorters fisk också. Maxstorlek cirka 6 hekto. Du kan förstås använda filéer av större fisk också, men tänk då på att anpassa röktiden efter storleken. Börja med att lägga rökspån i botten på röken så att botten täcks. Jag lyxar även till det lite här med fliser av plommonträd. Rigga sedan underredet som röklådan ska stå på. Sen är det dags att fylla brännan. Hälften sprit, hälften vatten. T-röd eller T-tenol funkar båda. Men jag kör oftast med T-röd som visserligen sotar mer men är lite mer drygt så det går åt mindre. Placera sedan brännan där du har den. Täck ungefär 2/3 av brännan med dubbelvikt aluminiumfolie. Tänd sedan brännan och placera underredet så att brännan kommer under ena halvan av röklådan. Och så placerar du röklådan på underredet och sätter på locket. Lämna en liten springa så att en del fukt och rök kan komma ut. Sen är det bara att hålla koll på tiden. Om spädningen och strypningen av lågan nu är rätt ska du efter en stund i princip kunna lägga handen på locket utan att bränna dig. Efter cirka 15-20 minuter flyttar du röklådan så att brännan hamnar under den andra halvan av röklådan så att all spån används. Normalt tar det cirka 30-45 minuter innan brännan själv slocknar. Då är det dags att öppna röklådan och vända på fiskarna och sen är det bara att göra om hela balletten en gång till. Se till att vara 100% säker på att lågan har slocknat innan du fyller på ny sprit. Och nästa gång brännan själv slocknar, då är fisken färdig. Och det är bara att hugga in.
Jag kan bjuda på några serveringstips också. Enklast möjliga är lagoma bitar fisk på en smörad knäckebrödsmacka. Eller så lyxar man till det lite med några kokta potatisar och en kall sås på gräddfil och dill. Och fisken sköljs lämpligen ner med en kall öl. Smaklig spis. Lycka till!